Hållbarhet för mig är att vi måste hitta den goda energin med omtanke om människor och miljö på samma gång. Så att vi inte tär på ändliga resurser och inte heller förstör för kommande generationer utan bygger upp någonting som är varaktigt. Om alla på jorden levde som vi här i Stockholm gör så skulle det behövas 3 jordklot. Och det håller ju inte. Så vi måste använda våra resurser mycket mer effektivt än idag. Och det är vi riktigt bra på. Vi älskar begagnad energi. Och det är lite grann av vår kärnidé, att använda energi som är på väg att gå förlorad. Lågvärdig energi från avloppsvatten, avfall, restprodukter från industri och skogsindustri. Allt det här kan vi vända tillbaka igen till samhället och göra till nyttig energi. Jag vill ge optimism. Jag vill visa att det faktiskt går, att vi kan ställa om vårt samhälle så att vi inte värmer upp planeten på ett farligt sätt. Och jag vill också visa att vi som från Fortum Värmes sida är beredda att göra allt vi kan för att hjälpa till och att vi har redan kommit riktigt långt på den vägen.